Övning i rumtidsdiagram. Jag använder Schutz. Första 53 sidorna, utdrag. Läs den här boken. Sen, en av de första sakerna man stöter på är All coordinates are measured in meters, inklusive tid. Och där kan man först ha svårt med. Det här tog jag upp lite grann i förra videon. Det här kallas ibland geometriska eller naturliga enheter. Och vi har ett par uppgifter om det. Uppgift 1.1 är frivillig, men 1.2 har jag sagt en uppgift. Och de står på sidan 28. Det finns bra Wikipedia-sidor om här. Planck-enheter är enheter där man har som är ännu mer naturliga så att säga, än det som Schutz gör här. Men det är i alla fall, så det är nästa steg efter det här. Men uppgift 1.1d. En bil åker med 30 meter i sekunden. Det är runt 120 meter i timmen. Vad blir det i meter i naturliga enheter? Eller geometriska enheter? Ja, 30 meter per sekund är 30 meter per sekund genom C. Som är 30 meter per sekund genom 3 gånger 10 på 8 meter per sekund. Som är dimensionslöst. Så när vi använder C lika med 1, alltså mäter hastigheter relativt C, så blir hastigheterna i det, enhetssystemet blir dimensionslösa. Och den här hastigheten är alltså en tiondels miljondel av ljushastigheten. Uppgift 1.2c. Tiden typ 1 är 18 meter. Man kan ha svårt där med tiden. Tid är mäts i meter här tydligen. Vad blir en EC? Man får alltså multiplicera in faktorer C hur man vill. För att konvertera så prova att göra det. Svaret till typ 18 är, kan man dela med C? Hur vet jag att jag ska göra det? Jo, sekund är C-enhet för tid. Så får man att sån här lång sträcka är en ganska stor tid. Så till och med för ljuset tar det ganska länge att komma så här långt. Sen några lästips när jag fortsätter läsa. Locus, som är lokalisera, betyder plats eller geometrisk ort. Till exempel en cirkel är en geometrisk ort för ett visst avstånd från en mittpunkt. The light cone på engelska. Det bestämmer framtiden och det förflutna för en viss punkt. Eller det som Schutz inför som man kallar någon annanstans, elsewhere. Och invariant hyperbola är en invariant hyperbel. Det är alltså en geometrisk figur som vi kommer att använda snart för att kalibrera våra axlar för olika observatörer. Ett annat koncept som jag inte skrev upp här är intervall som man ofta använder. Det är alltså ett rumtidsintervall i motsats till ett rumsintervall som vi kallar längd. Man ska alltså vara lite försiktig med att säga längd när man ritar ut något i rumtiden. Men låt oss prova vinklar. Om du har en observatör som rör sig med den här världslinjen så den har en CT-axel här. Hur ska jag få ut den här X-axeln? Det försöker Schutz förklara genom att använda ljuspulser. Så den här vinkeln här, hur ska du få ut den? Ja, lutningen på den sa vi 1 genom V genom C. Bara för att vi har flippat axlarna T och X jämfört med mekaniken. Lutningen här är V genom C. Och i Schutz kvadratsystem skulle det bara vara V. För att C är lika med 1 i hans enhetssystem. Så vad är då vinkeln Φ? Ja, inget konstigt. Φ är arctangens V genom C. Så tänk att du har 1 här. Om du går ett steg på x-axeln så kommer du gå V genom C-steg på CT-axeln. Och då blir det den här vinkeln. Och han satte som sagt C lika med 1 och då ser formeln ut så här. Men det är alltså samma poäng som den här formeln. I de här enheterna, de naturliga enheterna, är ju V dimensionslöst. Och därför är det meningsfullt att göra så här. Annars hade det inte varit det. Okej, så var den invarianta hyperbel, var det den? Vad betyder invariant hyperbel? Jo, tänk en punkt här. Om vi tillfälligt glömmer att det här är ett rumtidsdiagram, vi säger att det här hade varit x och y. Då har vi sagt, om vi mäter någonting ute efter här, och så roterar vi koordinatsystemet hit. Då ska vi säga att radien här från till hit, och där från till den här nya punkten, är alltid samma. Och det är vår koordinattransformation för rotationen som var det vi började om från början. Men nu ska jag alltså prata, vad händer när det inte är rotation utan en så kallad boost? Alltså vi ändrar oss med, vi har en hastighet som vi rör oss med. Då kommer det inte vara så att den här tiden är samma som den här tiden hit, utan det kommer vara någon annan tid som vi ska markera på den här axeln för att kalibrera den gentemot den här axeln. Så vi betraktar punkten ct,x lika med ct,0. Den här notationen betyder alltså att vi tar x lika med 0, det vill säga den här axeln bestäms ju av att x-värdet för den är lika med 0. Om vi säger att ct är lika med 1, där kommer vi vara i meter i EC-enheter. Så om vi har en meter här
Och så har vi 0 i sidled. Vad kommer då den här punkten att motsvara på den här axeln? Och då har vi påståendet att vi använder den här formeln ursprungligen när vi pratade om att vi krävde för den fick Lorentz-transformationerna att intervallet i rumtiden delta s kvadrat skulle vara invariant. Där man har ett minustecken framför kvadraten på tiden, ett plustecken framför kvadraten på rummet. Och det ska bli en nollsiffra. Och den här siffran måste vara samma för alla observatörer. Så vi får samma siffra om vi ska lägga upp de här talen på det här sättet. Med minustecken framför t-kvadrat och plustecken framför x-kvadrat. Så vi fortfarande får minus 1. Och från det här då kan man lösa ut att om vi vet att x-streck lika med 0. Därför att den här axeln kan man definiera som x-streck lika med 0. Vi är origo i det o-strecksystemet. Då kan man lösa ut härifrån att jaha, om x-streck är lika med 0. Då måste ct-streck vara lika med 1 om vi följer den här kurvan. Så ct-streck lika med 1. Så kalibreringen att när det här är 1 så är det här 1 ges av en hyperbel. Så det är en del av en hyperbel som ser ut så här. Hyperbeln är asymptot mot, om man fortsätter rita den här hyperbeln är asymptot mot den här ljuslinjen här som är 45 grader. Om man ritar väldigt noggrant. Så här är uppgift 1,5a. Två partiklar med fart 0,5, alltså 0,5c i vanliga enheter, skickas ut från x lika med 0 vid tiden minus 2 meter. Det betyder bara att pricka in minus 2 på den här horisontella axeln som är tidsaxeln. Och vi kan översätta gärna här till vanlig tid, så du känner att du kan det. En är positiva x-riktningen hitåt och en är negativa x-riktningen hitåt. De träffar detektorer vid plus minus 2 meter, alltså 2 meter från utskickningspunkten. Står i detektorer. De detekterar dem, registrerar dem, sen skickar de ut en signal tillbaka som går ännu fortare mot origo. Tiden som det går är 0,5 meter, alltså 0,5 man kan pricka in här i höjdled. Vad blir det rumtidsdiagrammet? Det är alltså en uppgift i Schutz. Så vi kan börja med den här deluppgiften A då. Så luta inte som i ett, när det var 45 grader hade det lutat sådär, utan det är 0,5. Så vi kan hålla att du är med på att minus 2 börjar komma till plus 2. Om du rör dig med 0,5 hastighet. Och vad händer sen? Jo, först ska vi vänta lite. Så då väntar vi bara lite. Och då tar vi en senare tidpunkt. 0,5 senare. Som ungefär skalan enligt här. Om det här är 0,5 så är det 1. Sen 1,5, 2. 2,5 då är vi här. Och så skickar de ut dem. Var ska de ritas nu? Och ska de vara brantare eller flackare än de här två linjerna? De ska vara brantare. Och vid den här tiden då kommer de att träffa ursprungspunkten. Och man kan rent grafiskt räkna ut det. Om man har fått rätt lutning här, om man gjort rätt lutning här. Som är 3/4 lutning för 0,75. Så ska man kunna räkna ut hur länge tog hela det här förloppet till exempel. Bara från att göra geometrin. Och riktig utmaning sen är förstås att göra för en annan observatör. Och det är resten av uppgiften som jag ska lämna till dig. Men det var alltså brantare där uppe, flackare där nere. Nu ska vi gå lite mer detalj på den här bilden som vi hade nyss när vi pratade om rumtidsdiagram i förra videon. Så en viktig fråga är, kan vi relatera det här nu algebraiskt till det här? Ja, vad är rumtidskoordinaten för punkten C? CT-streck och X-streck är 0 i tid. Och det kan vara lite ovant, men kom ihåg att den här axeln kan man definiera, precis som man kan definiera X-axeln som att tiden är lika med 0, så borde man kunna definiera X-streck-axeln som att t-streck lika med 0. Och det är det vi ser här. Så definierar den här axeln så att t-streck lika med 0. Och då kallar vi det som står x-streck här, kallar vi då l-streck. Så det är bara ett namn på avståndet från origo till den här punkten c. Som är alltså en händelse, vi ska säga händelsen c. Och det här är åt ena hållet för hastighet plus åt ena hållet. Och det här är åt andra hållet för hastighet minus åt andra hållet. Så får vi att för den här formeln så får vi att ct och x är... Ja, ct är lika med gamma gånger ct-streck, men med ct-streck var 0. Så då får vi bara den här biten. Och x-streck kallade vi l-streck, så då får vi den tidskomponenten för händelsen c i det här koordinatsystemet, o. Och den här rumskomponenten enligt den här formeln. Därför att vi sa just att t-streck var lika med 0 för den här händelsen, så vi har bara gamma gånger x-streck och x-streck var lika med l-streck. Så det är klart. Frågan är nu, hur mycket rör man sig i x-led för en avstånd t i tidsled
Jo, det ges av hastigheten, för det är konstant hastighet där. Så har vi hastigheten v. Så kan vi säga att tiden mellan händelsen C och händelsen B ger avstånd mellan händelsen C och händelsen B när man gånger med hastigheten. Tiden för B var 0 i det ursprungliga koordinatsystemet. Tar vi bara stoppa in det, är lika med 0. Och då kan vi lösa ut längden som ju är avståndet xb. Xb anger ju hur långt är det från här från hit i det ursprungliga koordinatsystemet, så det kallar vi L. Och då kan vi lösa ut xb från den här formeln. Vi får det. Stoppar vi in våra koordinater som vi hade där uppe för händelsen C, så får vi den formeln och vi får totalt den här som vi hade väntat oss. Det blir kortare längd i vårt system. Och det är inte helt lätt, som jag sa, att man kan inte alltid titta ett rumtidsdiagram och bara se vilken är längst. Det kan vara lite klurigt, som vi kommer att se i nästa exempel. Nu tar vi att linjalen är still och vi rör oss åt vänster med fart v. Då har vi den här tidsaxeln och den här rumsaxeln för observatören som rör sig åt vänster med hastighet c, hastighet v. Och som vanligt så definieras x-axeln av t- lika med 0. Vad är den här längden l- nu då? Så vad mäter vi i vårt system när vi rör oss ditåt, medan linjalen står stilla i sitt system, bara rakt upp i rumtidsdiagrammet, så står stilla? Jo, samma veva. Vi tar den här formeln. Vi säger att t- lika med 0. Då får vi den här ekvationen, som är en relation för t och x i ursprungssystemet, så är det en lutning. Så säger att lutningen hos den här tx-kurvan är minus v genom c. Och det kunde vi ha sett direkt för figuren. Men nu ska vi använda Pythagoras sats i rumtiden. Här pratar Schütz om. Och vi har sagt flera gånger att när man kvadrerar ett tidsintervall så måste man ha ett minus framför. Medan man kvadrerar ett rumsintervall så har man som vanligt ett plus. När man räknar ut till exempel en längd på en vektor. I Pythagoras så har vi alltid x kvadrat plus y kvadrat. Men här har vi l kvadrat minus tidsintervallet i kvadrat. Så l streck kvadrat är alltså lika med det här. Pythagoras sats i rumtiden. Och stoppar vi in det vi hade här uppe, att tidsskillnaden här mellan TB och TC ges av lutningen gånger avståndet i rum, så får vi den här kombinationen som är 1 genom gamma kvadrat L kvadrat. Går jag tillbaka och tittar på att du är med på det här. Och kontenten är alltså L streck lika med 1 genom gamma L som vi ville ha. För att avsluta kan vi säga något om fyrrörelsemängd, som Schütz pratade om lite här på slutet. Vi pratar mer om föreläsningen. Om du har den här vanliga rörelsemängden så kallar vi komponenterna 1, 2, 3 istället för x, y, z. Och vi sätter 1, 2, 3 där uppe. Det kan vara lite irriterande, men så brukar man göra. Då hävdar jag att precis som man kan baka ihop rum och tid till rumtid, där vi ofta skriver tiden först, det är den nollte komponenten, så kommer vi i fyrrörelsemängden där alfa kan vara 0, 1, 2, 3. Så kommer vi ha energin först. Så precis som tiden är nollkomponenten av en fyrvektor, som man brukar säga ibland, så är energin nollkomponenten, den nollte komponenten av en fyrrörelsemängd. Och stämmer det här överhuvudtaget enhetsmässigt? Så i S-enheter kan du se att det här är okej. Okay. Ja, energi är ju kilogram meter kvadrat per sekund kvadrat. Vi får alltid dela med hastigheten C. Och då får vi rörelsemängd. Hade vi gjort som Schütz och sätta C lika med 1 på en gång, så måste vi ta den här rörelsemängden, den vanliga SI-enheten för rörelsemängd, och dela med ljushastigheten, så får vi kilo. Så tydligen mäts rörelsemängd allihopa, inte bara den där, utan alla mäts i kilo i så att säga naturliga eller geometriska enheter. Medan SI som vi håller oss till, så är det gamla vanliga det här. Och då ska det stå ett genom C här i nollte komponenten för att kunna baka ihop energi med rörelsemängden.